Ja, det går att skjuta när du är redo. Hej och välkomna. Erik från North Fork här. Jag sitter vid Skärsjön utanför Tärnsjö här i norra Uppland tillsammans med Erik Bertelsson. Jajamän. Så välkommen. Ja, tack, tack. Eller det är egentligen du som borde säga välkommen eftersom... Ja, det här är lite mer min hemmaplan än det. Även om du inte är så långt borta i vanliga fall. Nej, jag bor ju borta i Östervåla. Mm. Och du bor... Jag bor i Gävle annars. Det är Gävle annars? Ja, jag bor i Gävle. Så att jag är... Ja, släkten på pappas sida kommer jag härifrån. Så att jag har ju varit väldigt mycket här. Ja. Och, det här du jagar? Här jagar jag mestadels. Jag är runt lite överallt egentligen. Jag jagar borta i Strömsberg också. Okej. Okay. Ja. Så att jag åker runt lite. Okay. Jag kompisar lite överallt. Så att jag rör på mig. Ja. Ja, så att vi har ju din skjutbana. Ligger ju bara precis här 100 meter in i skogen. Ja, bakom kameran. Ja, och vi har ju precis varit där och skjutit lite tillsammans. Ja, det har vi gjort. Och det gick bra, skulle jag säga. Det gick väldigt bra, måste jag säga. Ja. Det var väldigt roligt att se på kronografen att laddningarna gick så pass bra som de gjorde faktiskt. Precis. Jag har aldrig provat förut. Du fick ju prova att skjuta din North Fork jaktladdning över kronografen första gången. Jajamän. Ja. Var du nöjd med resultatet? Väldigt nöjd. Vad sa jag? 740 och 750 eller vad vet jag? 731 och 740 tror jag den gick. Ja, det var någonting sånt. Så att, den är inte dumt. Nej, den gick väldigt bra, måste jag säga. Så att, och då skjuter du en 308 då? Jajamän. Och en 180. Och vad heter den då? SS. Semi-spitzer. Precis. Det är ju vår traditionella blyspets. Ja. Så då har ju den här bondade blyspetsen längst fram. Och sen en solid bakkropp av koppar. Jajamän. Så det är vår standardkula kan man säga. Och den som är mest all around. Den fungerar ju egentligen till alla typer av vilt. Ja, jag skjuter ju alltid från räv till älg med det där. Det är stort som smått. Ja. Det är precis allting har den funkat jättebra på. Och vad jag förstår så är du ganska nöjd med skottverkan och sådär också. Ja, väldigt, väldigt nöjd. Speciellt på matvilt har jag använt det här för att det är ingen köttförstöring alls just. Ja. Det, även när det är rena boträffar. Så det är väldigt, väldigt lite jag skär bort. Jag jämför med det jag jagade med innan som var Oryx och någon Alaska och sådana där grejer. Så att det är, i min värld är det som natt och dag. Ja, framförallt om man jämför med Alaska-kulan som är en väldigt gammal design. I min värld så är det mycket bättre så här tror jag inte det blir. Jag tror faktiskt inte det. Det är jättekul att du säger det. Det är därför vi ville sitta ner här och prata lite om kulorna. Ja. Så att andra kan få höra om dina upplevelser och så. Ja. Så varför börjar vi inte med... Du kan ju berätta om när du först fick höra om North Fork eller ungefär hur du kom in på våra kulor. Jag satt och tittade lite och funderade lite. Och jag tror att det var runt 2019 någonstans som jag läste om dem i... Det måste ha varit vapentidningen. Just det. Och då var jag lite intresserad av att prova vad det var för någonting, men jag laddade inte själv då. Utan då var det liksom att, men då gick det att köpa en färdig ask, så då gjorde jag det. Och då var det ju, jag måste inflika, det är JBH. Ja, JBH. Vårt varumärke för färdigladdad ammunition. Precis. Och hade jag sån tur så att då skulle Jörgen upp till jagarna september här, så att då gick det att lösa ganska enkelt med transporter och grejer också. Så vi bara möttes ju här ute på E4 så var det liksom en snabb affär där. Så det var ju första gången jag träffade honom också. Just det. Det är ju bra service. Det är väldigt bra service. Nästan. Och så har det faktiskt varit hela vägen också. För att jag har ju 1000 frågor och 1000 till. Och jag har alltid fått väldigt snabba svar när jag skriver på Facebook och sådär. Mm. Så att jag har fått väldigt mycket hjälp när jag har funderat på någonting. Ja, vi gör ju allt vi kan för att hjälpa våra kunder. Vi är ju måna om att ni ska vara så nöjda som möjligt också. Jo, precis. Och det var ju liksom så att det var ju första asken. Och det första djur sköt jag då i oktober. Mm. Och det var närkalv. Och den kom och gick fint där. Ja, bara knallade lite lugnt, full bredsida. Inga konstigheter. Satt och tog stöd på knä. Och, ja, den sprang ju där 50 meter eller vad det var någonstans. Och sen var det liksom, den blev där. Wow. Och det var inga konstigheter alls. Men däremot så var jag lite så här. Man är ju lite misstänksam och lite suspekt i början så här när man testar något nytt. Och
Men vi gick och tittade på den där älgen, så ja, vi åkte och hämtade fyrhjuling och grejer. Sen kom vi tillbaka och så såg vi att den hade liksom börjat svälta upp. Just det, ja, det berättade du om innan, ja. Ja, Ja. och då vart jag lite såhär, nu är det någonting som inte stämmer. Så då vart jag fort upp med den där och ja, det var ju vom i den. Och då vart jag såhär, nu här är det här för skitkula Åh liksom. nej! Det Och vill man ju inte ska hända. nej, och då vart det såhär, ja, jag får väl se då. Så det var ju till slakteri och så tog vi rätt på den där och flådde av honom. Och så skrev jag ju liksom att hörru, det här vart inte så bra, den här är ju delad på sig. Nu har han gått rätt genom vommen och sitter i baklåren någonstans. Och svaret jag fick var omöjligt. Inte en chans. Jag bara, jo, så är det, men nej, sa han, kolla ordentligt. Och jag började, jag flådde in i baklåret där och började titta och hittade till slut en benbit. Just det. Så att jag har tagit ett revben som har splittrats och gått rätt igenom vommen och in i baklåret. Och det var verkligen så där att okej, okay, det var ju inte kulans fel. Det var helt otroligt att det hände med första smällen, men det var efter det så har jag aldrig behövt fundera, aldrig haft någon splitter, ingenting. Och då har jag ändå skjutit någon kvist här och där igenom också, så att den håller ihop, den Ja. släpper inte. Och det... Och tittar man på, som jag pratade om innan, tittar man på designen av SS-kulan. Med tanke på att man har så mycket solid koppar i bakkroppen så är det, ska inte säga omöjligt, men det är nästintill omöjligt att kulan går i bitar. Eftersom kopparbiten kommer liksom alltid hålla ihop. Och blysektionen då kommer alltid veckla ut sig. Och det där som du beskrev med att en benbit hade flugit iväg, det har ju att göra med att kulan då, en kula av den här konstruktionen, när den vecklar ut sig och tack vare då bakkroppen av koppar så får den så otroligt momentum när den tar sig igenom. Exakt. Vilket betyder att den, om den träffar ben eller någonting så tar den sig igenom och då flyger ju bitarna Ja, någon annanstans. det är inte något konstigt alls så. Ja. Att jag tror att hade jag skjutit till exempel med Oryxen som jag gick med innan, så då tror jag att då har det varit en jäkla massa splitter, så har det varit vom i alla fall i den där på något vis. Jag tror inte att det har blivit något bättre. Exakt, och det som du heller aldrig får med vår kula det är att du får ju inte blysplitter Nej. som slängs runt. Nej. Vilket lätt händer då om Ja. kulan separerar, framförallt om blysektionen då separerar från manteln. Ja. Då kastar ju kulan små Ja, blysplitter överallt. Och det undviker man ju med den här. Ja, så att jag sköt många, många år med Oryxen och var jättenöjd. Och det är samma sak där, att det passar väl min typ av skytte någonstans, men det var ju alltid en del köttförstöring. Och det, ja, så därför tänkte jag att jag ville ju prova någonting nytt. Och sen jag läste om den här kulan i vapentidningen, att det var en svensk som plockade fram dem liksom, eller som gjorde dem rättare sagt. Så det har varit lite extra intressant där, för att jag gynnar gärna svenska företag sådär. Och då fick jag jättebra betyg i tidningen, jag kommer inte ihåg vad de skrev och sådär, men jag tänkte jag provar. Och efter det så bara blivit mer och mer nöjd. Ja, vad kul att du säger det. Det är som sagt, jag skjuter ju ja, alltifrån älg ner till bäver till exempel. Nej, jag är väldigt, väldigt nöjd med den där kulan måste jag säga. Ja, och som du säger, det går ju även att skjuta småvilt. Med tanke på att kulan inte går i bitar Nej. så får man inte heller den här då, ska man säga, överdrivna sprängeffekten som man kan få om man använder en så kallad storviltskula på ett Ja. mindre djur. Den Ja. undviker man ju också. Nej, jag har som sagt inte några, det är inte något mer förstört på älgen än vad det är på rådjur till exempel. Jag sköt ju en bock här i våras, så det var inga konstigheter alls. Det var ett litet hål rätt igenom och bocken gick 30 meter och sen var det inget mer. Så att jag är inte ett dugg brydd över att skjuta stort som smått med den. Det är jag inte. Nej. Och det är så kul att du säger det. För det är precis det är det budskapet vi vill få ut också. För det stämmer verkligen. Nej, och det är ju så att jag har inte hört jättemycket om Northvolt förutom i vissa handlagningsgrupper liksom på Facebook och sådär. Och jag har ju aldrig hört någonting dåligt om dem. Det har jag definitivt inte gjort. Men jag är förvånad över att den inte är mer känd än vad den är, måste jag säga. Ja, jag kan ju säga att om man tittar ner på till exempel Sydafrika. Där har ju Northvolt en betydligt större following än i Sverige. För SS-kulan togs ju fram från första början som en buffelkula. Och då pratar vi om kaliber 375 och större. Och just den här designen är ju alldeles utmärkt för att skjuta till exempel afrikansk buffel. Eftersom då vill man ha, då måste man ha en kula som penetrerar ben. Eftersom Exakt. en buffel, deras, vad heter det, revben är byggda på ett sådant sätt att de överlappar.
Ja. Så du kommer alltid träffa ben, Ja. oavsett var du skjuter. Jajamän. Och då måste man ha en kula som tar sig igenom. Så Ja. det är där SS-kulan började. Och sen då har vi utvecklat den, eller tidigare ägarna då borta i USA utvecklade den i de mindre kalibrarna också. Och den fungerar ju lika bra där Ja. som i de större. Ja. Nej, det är som sagt, så var det så jag fick uppfattningen från början. Det var ju storvilts Afrikakulor liksom. Det var det Ja, som var exakt. grejen. Och den jakten är inte jättestor i Sverige bland gemene man direkt. Så att jag, Inte utan den stor. anledningen förstår jag att folk inte har hört talas så mycket om Det är sant. Det är att sant. nej, de som är duktiga och laddar mycket och skjuter mycket, de har ju full koll på kulan naturligtvis. Men de här som är lite nya eller går ut och jagar sina i 2 veckor, de har ju sämre koll. Där går de ju bara in och säger, jag vill ha en kula till älgjakten, och sen så får de det. Och sen bara det vet de klart själva. Vad är det för vikt på den där då? Ja, det vet jag inte. Han skjuter han bra där? Ja, det gjorde han sist i alla fall. Jag har hört den där historien många gånger också. Ja, Och på något vis när man ställs inför argumentet att ja, men den här kulan har fällt många älgar. ja. Vad ska man säga? Ja, det har den säkert. Ja, Jag tror dig. många har han inte fällt och hur? Ja, nej, Ja, jag den biten vet av historien får man ju ofta inte höra. nej, det är sånt där är ganska roligt. Nej, ja. Men du handladdar ju. Du började med att köpa färdig ammunition då, som Jajamän. Jörgen levererade. Ja. Men sen handladdar du även. Nu handladdar du kulorna själv, va? Ja, nu laddar jag själv. Och det Ja. blev framför allt för att jag gick och jag ville ha bättre kulor till drillingen som jag har. En Just det. Blaser D99 i 757R då. Exakt, det är ju de här då. Ja. Ja. Och då vill jag helt enkelt ha fram en ja, samma liksom bra effekt som jag har på 308. Och då var det ganska självklart, ja men då måste jag börja ladda. Och sen har jag alltid varit lite intresserad av att ladda. Jag hade tänkt att det skulle vara roligt att prova så jag kunna sitta och ladda en massa övningsammunition och grejer. Men alltså det är jätteroligt att pyssla och fixa och greja och ha så att egentligen resultaten blir bra. Som med 308 jag har fått fram det, den är jag ju supernöjd med. Ja. Och det är lika med den här. Jag skjuter egentligen mer med 757 än vad jag gör med 308. Ja, det är så pass. Det Det är är lite kul. så. Men skulle du säga, då du satte dig och handladda kulorna för första gången, skulle du säga att det var svårt eller komplicerat att få till någonting bra? 308 gick bra. Den gick jättelätt. 757 känner jag att jag har lite kvar att ge. Men till det jag jagar på de avstånd jag jagar så är jag mer än nöjd. Just Det det. är jag. Men bössan klarar egentligen av och det finns någon som jagar säl och skjuter på 200 meter med den där bössan. Och där någonstans skulle jag egentligen vilja hitta kula och laddning som funkar. Inte för att jag skjuter på 200 meter utan mest bara för att se att jag klarar av det. Det är ju alltid kul när man får till en laddning som verkligen skjuter Ja, sådär. det Det är ju det bästa som finns att nästan. man får åka ner och prova så här lite på sommaren och testa någon kula, lite skott och lite sådana där grejer och så man ser att det skjuter mitt i prick. Det Just det. finns inget bättre, framförallt för självförtroende när man ska ut i skogen och Exakt. veta att det tar det jag siktar. Ja. Och sen kommer man fram och sen, okej, det tog en decimeter högt. Ja, det beror ju inte på bössan, det var ju jag som ställde till det då. Men Det brukar ju vara så att geväret skjuter ju oftast bättre än jägaren. mycket, mycket Och bättre. det är Det sant för mig också. är definitivt Så i är mitt det. fall, utan tvekan. Men Men nej, så att det. generellt sett då, du fick till de laddningar som du är. Med 308 var du väldigt nöjd med laddningen. Ja. 757 är du nöjd, men du vill jobba lite Ja, mer med den. väl Ja. godkänt. Men jag har någon centimeter till att plocka in Ja, där. just Det det. har jag. Men nu är det mest bara. Intresset är inte på topp för tillfället. Nej. Det är lite annat som styr och ställer och då. Ja. Livet kommer emellan. Det är lite så Förstår. faktiskt. Ja. Och det är som sagt, ja, när jag går ut och jagar mina rådjur eller om jag går ut och lockar någon räv så den precisionen håller jag ju med dem. Och de blir där när jag skjuter på dem. Så att Ja. då krånglar jag inte till det för mycket och börjar mixtra helt enkelt. Nej, och någonstans så måste man ju dra gränsen. Ja. Och det känner jag också. Jag handlade ju också en hel del. Och någonstans så måste man ju säga till sig själv att nej, nu är det bra. Nu är det dags att gå ut och jaga lite. Ja, det är verkligen så. Och jag blir lite sådär att om det ska vara på millimetern så ska det vara på millimetern. Och ska det vara Det är klart. på grammet eller grainet så då ska det vara där. Så jag kan sitta och titta på den där vågen ibland när han hoppar liksom. Och så blir det sådär att det där kommer 0,0 någonting. Så det har ju ingen praktisk betydelse alls när jag går ut. Men jag sitter där och okej, ska det vara ett korn till eller ska jag ta bort?
Jag blir ju lite sådär, men till slut så blir det att nej, nu går vi ut och jagar, nu skiter vi där, nu är vi nöjda. Ja, det blev inte exakt på den där. Ja. Jag skulle säga, är du inom 0,1 grain, då är du ganska säker. Ja, Det brukar räcka. det är verkligen så. Och, Det är bra. nej, så att det jag är ju långt ifrån någon expert på att ladda, men jag får till det i alla fall. Och Ja, kul. Du säger det. återigen, det har varit lite funderingar och grejer. Då har det blivit en fråga på Messenger och så har jag fått svar ganska snabbt och sen har det löst sig. Ja, och du kan ju alltid kontakta oss Ja. om du har frågor och sådär. Ja, vi hjälper väldigt gärna till som du Ja. sa. Nej, jag har alltid fått väldigt, väldigt bra hjälp och går ganska snabbt. Det är någon gång när jag har varit på någon mässa Ja. någonstans i Afrika. Då har det tagit 2 dagar då, istället för 2 minuter som det är hemma, när ni är hemma liksom. Men det har alltid varit väldigt nöjd. Och för min del så är det väldigt, väldigt viktigt med service. Jag Självklart. har ingenting emot att betala lite extra om det är bra service och grejerna. Men nej, jag är väldigt nöjd, Ja, måste jag säga. vad kul att du säger det, Erik. Och tack så mycket för att du ville sitta ner här och prata lite med oss. Ja, Så att absolut. andra också kan höra om dina upplevelser. Ja. Och till alla ni som har tittat och lyssnat. Jag hoppas att ni tyckte det var intressant. Vi sitter här en något blåsig junidag vid Skärsjön. Och pratar kulor. Och finns det någonting bättre än så? Nu har vi hela sommaren på oss att ta fram nya laddningar. Ja. Finjustera in 757an. Ja, det ska vara lite. Och sen är det ut och jaga bock i augusti och sen älg i oktober. Ja, det blir för min egen del så blir det vildsvinen nu när grödorna börjar Ja, mogna. självklart. Räv och grävling 1 augusti. Ja, Så att ja. det rullar på hela vägen. Ja. Så att jag, ja. Det kan ju bli så att om vi träffas igen och jagar lite, att Ja. vi filmar någonting mer. Det är Så att, inte omöjligt. vem vet? Det kanske kommer mer material. Kan komma någon testskjutning här från banan igen när vi har provat lite nya laddningar och ser hur det går lite grann. Så att det finns mycket att hitta på. Ja. Det är roligt att skjuta. Ja, där sa du någonting. Det kan jag skriva upp på. Nej, så att det blir säkert bra det där. Ja, jättebra. Tack så mycket allihopa. Vi hörs och syns nästa gång.